här filmen vill vi presentera för er programmet Ungas vägar, som är ett arbetsmarknadsprogram som vi på Rädda Barnen driver tillsammans med Malmö stad, Arbetsförmedlingen och näringslivet. Jag tror att det skapar mer förtroende, att ni som Rädda Barnen inger förtroende och också att ni har en annan kanske tillgänglighet och förståelse för de som vi jobbar med. Vi vill göra mer och vi vill göra bättre. Och Ungas vägar-programmet ger oss den möjligheten att utveckla vårt arbete ännu mer. Det är ett väldigt välfungerande program som matchar oss och som matchar det som vi vill uppnå i vårt hållbarhetsarbete. Jag har fått träna på min sociala förmåga. Jag har fått träna på att vara i arbetslivet igen eftersom jag inte hade någon särskild arbetslivserfarenhet egentligen. Tim tar tag i saker. Jag tar lite mer framåt. Jag tar lite mer engagerad i saker. Jag liksom inte lika distraherad. Liksom tänker på framtiden eller det som har skett tidigare. Och lite mer effektiv överlag. Så att det bidrar till att öka självkänslan. Det bidrar till att öka tron på framtiden, tro på sig själv. Kommer härifrån med en helt annan hållning än vad de kom in med. En helt annan ryggsäck att ta vidare ut i arbetslivet eller studier. Få en insikt om vad man själv kan göra i ett sammanhang som man tror ibland att man står utanför är superviktigt. Jag väljer att vara med i programmet för att jag brinner för de unga och deras personliga utveckling. Att se dem få växa och blomstra och samtidigt få framtidshopp, det är helt fantastiskt. Detta programmet, hur det bidrar till detta arbetet, det är att tillsammans med alla aktörer så har vi hittat en bra grund på att lyfta in ungdomar som behöver extra stöttning och support. Att verkligen agera som företag med våra arbetsplatsmentorer, ge dem det nätverket man behöver. Även kanske hitta jobb hos oss eller komma vidare till studier och jobb på andra ställen. Det viktigaste jag har fått ut från det här programmet är faktiskt utvecklingen som jag har gjort. Allt ifrån att skriva personligt brev till CV och få träna intervjutekniker med hela gruppen som jag var med i. Och det har gått riktigt bra tycker jag. Den har gett mig möjligheter att komma in i bankvärlden, för jag trodde inte innan, eller det var inte i mina tankar att jag skulle jobba på bank. Jag vill fortsätta utvecklas inom banken, kanske söka andra tjänster inom banken, men det är här jag har planen att stanna. Programmet Ungas vägar är en arbetsmarknadspolitiskt program, en samarbete mellan oss, Arbetsförmedlingen och flera privata aktörer. Som inriktar sig till ungdomar här i Malmö som behöver lite push för att gå ut till arbete eller studier. Häng med! Häng med! Häng med! Så häng med! Var med och delta!